I kursen Tips och tricks i Office 365 så tänker jag dela med mig av 5 tips i de 5 vanligaste programmen inne i en Office 365-miljö. I Word, du kommer få 5 tips i Excel, PowerPoint, Outlook och OneDrive. Min förhoppning är att du kan effektivisera arbetet inne i Office 365 och att du kan imponera på dina kollegor med dina nyvunna kunskaper. Peter heter jag och du är välkommen in i kursen Tips och tricks i en Office 365-miljö.